så lycklig. Jag med, Ronja, söstra mig. Ronja, jag är hemma! Bit, fort, göm dig! Möt en borge i skogen idag, jävlar vad stryk de fick. Vi tog allt deras byte. Vad gör du, min dotter? Men, i alla vildvittrors namn! Spring, Bill! Spring! Jag hoppar här! Var är din